planerat att göra en ny kanal. Ja. Som heter Gymnastics for Life. Så vi är två tjejer som älskar gymnastik. Ja, och ja, vi älskar gymnastik och båda vi har YouTube-kanaler. Ja, så vi kommer länka dem där nere så får ni prenumerera. På dem också. Men så på den här kanalen kommer vi väl mest köra gymnastik. Ja. Och så här lite challenges. Ja, jag tror mest gymnastik. Tills, ja. Ja. Alltså challenges med gymnastik. Ja, typ så. Ja. Och så vi kommer mest göra videos här tillsammans, men om vi inte är tillsammans så kommer vi kanske lite så här göra enskilt. Ja, för om vi inte är tillsammans på länge så ni får mycket videos så att det inte blir så här stelt. Ja. Men så prenumerera gärna på den här kanalen och ja, ni hoppas att du gillar det. Hej då. Vi kör igång. Ja. Vänta, du tänkte vi göra en gympavideo. Ja, gympavideo. Så, visa lite skills. Ja. Så nu kör vi. Hur går det? Oj. Hehehe.